längre, men lägger in den där för nicken. Och där borta kommer också Hyljevark. Det är Kristoffer Olsson i första läget. Igen. Bra löpning fram från vänster yttermittfält till första stolpen. Hyljemark igen. Ola Olsson får läge att sätta dit till tredje. Det gör han också! Kristoffer Olsson! Pojken från Norrköping. Sätter dit 3-1 och sitt tredje mål i matchen. Har man inte gjort några mål tidigare än gula tröjan, så varför inte slå till på Örjans vall den 9 september 2014. När det så väl behövs. Och han gör det mycket behärskat här med en bredsida, lugnt och fint. Håller ner bollen. Vilket gör det svårt för målvakten. Jag vet inte riktigt var han ska. Han måste täcka första stolpen, men kommer inte riktigt ner. Däremot kan man ju tycka vad man vill om det turkiska försvarsspelet här, för de står och tittar på bollen väldigt, men det beror inte vi oss så mycket om, utan svenskarna gör det.